Välkomna till SNS och dagens seminarium om kvinnors och mäns pensioner. Vad finns det för skillnad i pensioner som män och kvinnor får idag och hur kommer det se ut i framtiden? Och vilken är spridningen i pensioner bland kvinnor och bland män? Ja, det ska vi försöka reda ut här idag med hjälp av våra inbjudna talare. Mitt namn är Stefan Sandström, jag är forskningsledare här på SNS. Och jag håller i ett projekt om pensioner som vi har kallat för nya utmaningar för pensionssystemet. Och i det projektet så har vi hittills tagit fram tre rapporter. En rapport om nudge och pensioner som en nationalekonomiprofessor i Göteborg, Fredrik Karlsson, har tagit fram. Det ingår i vår serie SNS-analys. Finns på vår hemsida. Finns även att ta i hyllorna som står precis innan ni går ut härifrån om ni vill ha ett tryckt exemplar av det. Ett tryckt, kopierat exemplar. Ett annat projekt som vi har haft var Johannes Hagen som skrev om utbetalningstider i tjänstepensionssystemet. Mm. Alltså, ja. Finns också på nätet att hämta. Och en ytterligare rapport skrevs av Peter Nilsson, forskare nere i Lund, om den allmänna pensionsavgiften och lite problem som finns kring den. Och till våren så kommer vi med två ytterligare rapporter. En som handlar om livslängdsberäkningar i det allmänna pensionssystemet. Och en som handlar om ekonomiska drivkrafter för att kunna arbeta vidare vid dålig hälsa. Det här var väldigt kort bara om de forskningsprojekt om pensioner som vi håller på med. Men för att bredda diskussionen om pensioner så brukar vi ordna seminarier där vi bjuder in andra också att prata om sina projekt, sina rapporter. Och Gabriella Sjögren Lindqvist som kommer att tala här senare var här i våras då och pratade, precis som Johannes Hagen, om betydelsen av tidsbegränsade uttag av tjänstepensioner. Så ja, den rapporten finns då på ISFs webbplats. Och nu är det dags att presentera nya studier och undersökningar. Men innan jag lämnar över ord här så vill jag bara påpeka att ni kan använda hashtaggen SNSkunskap om ni vill twittra härifrån. Men jag lämnar över ordet till vår moderator idag som får introducera och presentera våra talare. Så varsågod Annika. Tack. Ja, Annika Kreutzer heter jag. Ja, vi ska ju prata om kvinnor och pensionssystemet står det där. Men jag skulle egentligen vilja säga pensionssystemen. Därför att det är ju flera vi behöver tänka på. Vi behöver tänka på den allmänna pensionen och tjänstepensionen och eventuellt privat pensionssparande också. Och alla de här behöver egentligen belysas ur genusperspektiv. Vi vet att det handlar mycket om att kvinnor jobbar mindre än män. Ofta jobbar till lägre löner. Men hur ser det ut framöver? Kommer det här att hålla i sig, det här mönstret? Eller kommer det att förändras? Det är ju det som är spännande. Vad kan vi göra för att hitta lösningar som gör att inte det här mönstret som vi idag ser består? Och det är ju lite det framöver. Framtidsspaning som också Gabriella har gjort här. Så att varsågod, får du börja. Ja, tack. Så, vi ska ju prata på temat missgynnar pensionssystemet kvinnor. Så jag tänkte börja med här och visa hur pensionsinkomsterna ser ut. Då har vi tittat på alla pensionsinkomster som man kan få. Både det allmänna systemet och där har vi tagit med till exempel bostadstillägg, äldreförsörjningsstöd, efterlevande pension, garantipension, inkomstpension. Och i inkomstpensionen ingår också tilläggspensionerna från gamla ATP-systemet. Premiepensioner, vi tittar på tjänstepension och privatpension. Och på den här bilden så ser vi också förvärvsinkomst. Det här gäller alltså 2014 och om någon tycker att det är svårt att se så finns den på sidan 41 i själva lilla skriften som ni har fått. Och det fanns två skrifter där ute. En handlade om alla pensioner och en separat handlade bara om premiepensionen och vilka val män och kvinnor gör i den. Så man kan ta två olika rapporter där ute.
Det som är intressant här är att oavsett i vilken sektor som man har arbetat i, om man är man, så har man ungefär lika stor pension, inkomstpension. Det är den här ljusblå här. Det beror på att vi har ett intjänande tak. Många män kommer upp till det här intjänande taket och därför blir pensionsinkomsterna ungefär lika stora. Inkomstpensionerna, de är något högre för de som är äldre, 75 år och äldre, och de är lägre för de som är yngre. Och det beror ju på att vi har gått över från ATP-systemet. Vi håller på att gå över till det nya reformerade systemet. Och i det nya reformerade systemet så kommer vi få något lägre allmänna pensioner. Livslängden blir också längre för de här yngre, men de vägrar att gå i pension senare. Och det leder också till att man får lägre pensioner. Vi ser också att i genomsnitt bland männen så är det väldigt få som får garantipension, bostadstillägg, äldreförsörjningsstöd. Om man inte tittar på de här borta i de som tillhör ingen sektor. Och de som tillhör ingen sektor, det är de som inte har arbetat sedan 1990. För det är så långt bak i tiden som vi har kunnat följa personers inkomster i SCB:s inkomststatistik. Varför de i den här bortersta stapeln har högre inkomstpensioner, de äldre, det blir så rent i konstruktionen av det här datat. För eftersom vi mäter från 1990, de som är äldre, de kan ha haft mycket längre arbetsinkomster innan 1990 än de som är yngre. Och då kommer det automatiskt bli så här i staplarna. Men för de som inte tillhör någon sektor, det är framförallt de som har varit sjukpensionärer. Här får man garantipension och man får bostadstillägg. Men man har även tjänstepensioner och privat pension. Vi ser att tjänstepensionerna däremot, de skiljer sig åt väldigt mycket mellan vilken sektor man har arbetat i. Och det beror framförallt på att man har haft olika arbetsinkomster under livet i de här olika sektorerna. De yngre har mycket högre tjänstepensioner än de äldre. Det beror dels på att realinkomsterna har ökat över tid så att de yngre har haft högre löner än de äldre. Men det beror också på de femåriga pensionerna. Många tar ut en del av pensionen under 5 år och sen när den har tagit slut så får man ju då automatiskt en lägre inkomst. Vi ser också privat pensionssparande. Det är näst högst upp, den ljusgrå. Det skiljer sig också åt något mellan sektorerna, höginkomsttagarna i landstingen och privat med hög utbildning har sparat mer. Och vad vi menar med hög utbildning här, det är 3-årigt gymnasium eller mer. SCB, de har ingen tillförlitlig källa om man har varit tjänsteman eller arbetare. Så då har vi gjort så att vi har delat in de som har haft 2-årig gymnasium eller mindre. De har hamnat på privat låg utbildning och så tänker vi oss att de ungefär är arbetarna. Och de som har 3-årig gymnasie eller mer, de har vi då ungefär tänkt att de skulle vara tjänstemän. Och då har man hamnat där på privat hög utbildning. Så man behöver alltså inte ha högskoleutbildning för att hamna i hög utbildning, utan det är 3-årigt gymnasium. Det som är väldigt intressant i den här bilden, det är arbetsinkomsterna. Ni ser här att läkarna, de fortsätter att arbeta i landstinget och de har väldigt höga genomsnittliga inkomster här i åldern 67-69 år. I genomsnitt så ligger man på 15 000 kronor i månaden i landstinget här. Vi ser även att man fortsätter att arbeta i privat sektor här bland dem med lite högre utbildning. Tittar vi på samma bild men för kvinnor så ser vi att pensionerna är på en betydligt lägre nivå. Även här så är det ganska små skillnader i inkomstpension över kohorterna. Och mellan sektorerna. Men här så ser vi istället att de yngre har något högre inkomstpension än de som är äldre. Och det beror på att kvinnors arbetskraftsdeltagande helt enkelt har ökat över tid. Så att de yngre, de har varit ute på arbetsmarknaden och tjänat in mer pensioner än de äldre. Vi ser också att i genomsnitt så är garantipensionen ganska låg. Det är den allra längst ner ljusgrå här, den lilla rutan. Som är garantipensionen. Alltså på genomsnitt så får kvinnor ganska lite garantipension. Undantaget är ju här borta i ingen sektor där man har högre garantipensioner. Här ser vi också efterlevande pensioner. Det är den här färgen här. Där. Det är ju de gamla änkepensionerna och de som är äldre har ju naturligt högre änkepensioner eftersom deras makar är större
eller make i större utsträckning har dött och de har också en större del i de gamla änkepensionerna. Vi ser också tjänstepensionerna. Även här så skiljer de sig åt över åldrarna. De skiljer sig också åt mellan sektorerna, men det är ju inte alls lika stora skillnader som för män. Vi har en hel del privat pensionssparande för olika grupper. Och vi ser även att det är många som fortsätter att förvärvsarbeta. Särskilt i landstingen och bland de privata med lite högre utbildning. Men om vi tar till exempel landstinget så ser vi att det är en enormt stor skillnad mellan män och kvinnor i landstinget. En kvinna har i genomsnitt en inkomst på 22 000 kronor här när hon är 67-69 år totalt. Medan för mannen så var det 42 000 kronor, så det är 20 000 kronors skillnad. Så har man, det är väldigt stora skillnader helt enkelt. Går vi vidare och tittar här på hur mycket lägre kvinnors pension är jämfört med män. Det här är total pension. Det är alltså alla delar i allmänna pensionssystemet inklusive bostadstillägg, äldreförsörjningsstöd, efterlevande pensioner. Det är alla tjänstepensionerna och det är privat pension. Och det svarta strecket är medel. Såg vi här år 2003. Vi tittar på de som är 67 år gamla, för då har den stora majoriteten börjat ta ut sin pension. I rapporten så tittar vi även vid andra åldersgrupper, eller åldrar, för att nyansera bilden. År 2003 så hade kvinnor ungefär 35% lägre total pension än vad män har. Förlåt, 31%. Och över tid så har det här minskat. Så 2004 så hade kvinnor 25% lägre totalpension än vad män har. Och det här ser olika ut också beroende på vilken inkomst man har, vilken inkomstnivå man ligger på. Vi har tittat på de som har pensioner vid den 90:e percentilen. Vi har alltså jämfört en kvinna med pension vid 19:e percentilen med en man vid pension vid 90:e percentilen bland män. Och då ser vi att det här höginkomsttagarkvinnorna, gapet är större mellan dem än vad det är på genomsnittet. Och 2003 så hade kvinnor 35% lägre pension än männen. Det här har också minskat över tid, men det har inte minskat lika mycket. Och nu ligger vi på 31% skillnad. Däremot i botten, bland de som har de 10% lägsta pensionerna, där har inkomstskillnaderna minskat. Det beror ju dels på att fler kvinnor har kommit ut på arbetsmarknaden. Men det beror också på att vi har fått en större grupp män som har de allra lägsta pensionerna. För att vi har fått många utrikesfödda män. Och då har de garantipension eller äldreförsörjningsstöd. Och då får vi en större massa i botten helt enkelt. Och då minskar den här skillnaden automatiskt. Men de här skillnaderna, de är ju betydligt större än de skillnader som man brukar säga finns i löneskillnader. Som Medlingsinstitutet, idag så visar de att skillnaden mellan män och kvinnor är 12% i lön. 1994 så var skillnaden 16% i lön. Och här är vi uppe på då skillnader runt 30%. Och vad beror då det här på? Jo, när man tittar på lönestatistik, då räknar man ofta om alla så att man får heltidslöner. Men vi vet ju att kvinnor, de jobbar inte heltid. De jobbar ofta deltid. Och om man istället skulle titta på vilka inkomster man har under ett helt liv, så har ju kvinnor betydligt lägre inkomster än vad män har. Då har vi inte det här gapet på 16-12%, utan då är det här gapet som gäller. För pensionerna bygger ju på hela arbetslivet. Och det beror ju på att kvinnor, de jobbar deltid, de är hemma med barn under en längre period och de är också sjukskrivna mer än vad män är. Och då får man helt enkelt lägre pensioner om man har ett sånt pensionssystem som vi har idag. Där pensionen bygger på hela livets inkomster. Så eftersom kvinnor då har lägre livsinkomster än män, så kommer de att få lägre inkomstrelaterade pensioner. Men då är frågan, hur mycket kompenserar till exempel garantipension och bostadstillägg för de här lägre inkomstpensionerna? Vilka olika ersättningar är det som bidrar till kvinnors lägre totala pension? Och här tittar vi också vid 67 års ålder.
Vi tittar 2014. Och här tittar vi för de som är medelinkomsttagare. Det är den vinröda stapeln. Vi tittar på de med de lägsta inkomsterna som tillhör upp till 10:e percentilen. Och vi tittar då på de med de högsta inkomsterna. De 10% med högsta inkomster. Och vi har olika könsskillnader i de här grupperna. Så är den, i genomsnitt så är skillnaden 6 200 kronor mellan män och kvinnor. I det lägsta inkomstskiktet så är skillnaden mellan män och kvinnor 700 kronor. Och bland dem med de 10% högsta pensionerna så har vi 18 400 kronors skillnad i pensioner. Så det är ju här vi har de absolut största skillnaderna. Om vi då ska titta på de som är här i genomsnittsinkomsttagarna, så ser vi att hälften av skillnaden mellan män och kvinnor, hälften av de här 6 200 kronorna, de kommer från inkomstpension. Sen ser vi att 55% kommer från tjänstepension. Hur blir det här då? 50 plus 55% är ju 105%. Jo, om vi inte hade haft några andra ersättningar så hade alltså gapet mellan män och kvinnor varit ytterligare 5% större. Men de här som är negativa, de bidrar till att minska den här skillnaden. Så alla de röda staplarna tillsammans blir 100%. Så i genomsnitt så ser vi att här garantipensionen, den minskar den genomsnittliga könsskillnaden med 7% i det här. Vi har också premiepensionen, den ökar skillnaden med 1%. Så det är ju väldigt lite. Men premiepensionen är inte så stora idag. I genomsnitt idag så är för män så är de 680 kronor och för kvinnor så är de 590 kronor i månaden. Vi har också privatsparande och det ökar skillnaderna mellan män och kvinnor med 4% här i genomsnitt. Änkepensionen minskar könsskillnaden med 4% och bostadstillägget minskar den med 2%. Och äldreförsörjningsstödet påverkar inte alls här. Det är ju ingen i den här gruppen som får äldreförsörjningsstöd heller. Tittar vi däremot på de med lägsta pensionerna så ser vi här att inkomstpensionen skiljer sig väldigt mycket åt mellan män och kvinnor. Hade vi inte haft några andra bidrag eller ersättningar så hade skillnaderna varit 40% större mellan män och kvinnor i den här. Det är de här 140, då blir det 40% större än vad de är idag. Men väldigt många kvinnor i den här gruppen får garantipension, så det slår ju tillbaka här åt andra hållet. Vad som är intressant här är att bostadstillägget bland de med allra lägst inkomster, det ökar inkomstskillnaden. Man säger ju alltid att, eller ofta att det är kvinnor som får de här bostadstilläggen. Ja, det är ungefär 15% av alla kvinnor som får bostadstillägg, ungefär 2% av alla män. Men här bland de med de lägsta pensionerna så är det inte så. För att män med låga pensioner, de är väldigt ofta ensamstående. Men det är inte kvinnor med låga pensioner. De är väldigt ofta gifta. Och man får då bostadstillägg i större utsträckning när man är ensamstående. Är man två i ett hushåll är det väldigt svårt att få bostadstillägg. Så därför i den här allra lägsta gruppen så är det framförallt för att männen inte är gifta. Tittar vi på höginkomsttagarna så ser vi att den stora grejen här, skillnaden, det beror på tjänstepension. Och sen har vi inkomstpensionen också. Men det är tjänstepensionen som är den stora särskiljaren mellan män och kvinnor här. Även privat pension påverkar något. Då kommer vi till frågan här. Missgynnar pensionssystemet kvinnor? Ja, det allra viktigaste budskapet som jag vill ge är att skillnaden i pensioner, den kommer ju från arbetslivet. Är det så att kvinnor arbetar i sektorer med lägre löner, på positioner och på yrken med lägre löner, och om man arbetar deltid i större utsträckning under livet, då kommer vi få den här skillnaden mellan män och kvinnor. Och så är det i pensionssystem som grundar sig på hela livets inkomstperioder med deltidsarbete och annat förvärvsavbrott. Det kommer att straffa sig på pensionerna. Hade man istället haft det gamla ATP-systemet, då får man ju basera pensionerna på de 15 bästa åren utav 30. Och då perioder med deltid och föräldraledighet kommer ju inte påverka lika mycket i ett sånt system. Så med ett sånt system som vi har idag och med det arbetskraftsdeltagande som vi har bland kvinnor, så får man de här resultaten.
Det finns ingenting i det allmänna pensionssystemet eller tjänstepensionssystemet. Det finns ingenting i reglerna som säger att man ska behandla män och kvinnor olika. De här är könsneutrala, alltså pensionssystemen. Man har samma livslängdsantaganden för kvinnor och för män. Hade man inte haft det, eftersom kvinnor lever längre, så hade kvinnors pensioner varit ännu lägre än vad de är idag. Så skillnaden hade alltså ökat mellan män och kvinnor. Vi har barnårsrätter som kompenserar något för att man har små barn hemma. Då många jobbar deltid. Barnårsrätterna de tillfaller den som har lägst inkomst. Och det är ju oftast kvinnan som har det i ett par. Och ungefär 80% av barnårsrätterna tillfaller kvinnor. Och Pensionsmyndigheten de har släppt en rapport förra året om barnårsrätterna. Som, om någon är intresserad och vill läsa mer om det så finns den på deras hemsida. I det allmänna systemet har vi också garantipension som lyfter de som har de allra lägsta inkomsterna. Och det är ju oftare kvinnor än män. Men i genomsnitt så påverkar garantipensionen inte så mycket utan det är ju framförallt bland låginkomsttagarna. Tittar vi på genomsnittet och vi tar ett exempel här, de födda 1947. Gapet mellan män och kvinnor är 26% i pensioner här. Hade vi inte haft garantipension så skulle gapet ha varit 29% istället. Så en 3 procentenheters skillnad. Och det här motsvarar 750 kronor lägre pension per månad i genomsnitt. Vi har också bostadstillägget och som jag sa förut så är det största andelen lämnas till kvinnor. Men i genomsnittet så påverkar inte det här heller så mycket. Tar vi igen den här födda 1947 så skulle gapet mellan män och kvinnors pensioner varit 27% istället för 26% om vi inte hade haft något bostadstillägg. Så i det allmänna pensionssystemet så har vi snarare bidrag och åtgärder som hjälper kvinnorna att få bättre pensioner. Så det är ingenting som missgynnar kvinnor i det allmänna pensionssystemet. Nu går vi över till tjänstepensionssystemet. Och de som går i pension idag, de har ju fått tjänstepensioner enligt gamla avtal. Och då tänker jag till exempel på STP, PFA-KL eller till exempel PA-74. Och ITP, det som nu kallas för ITP2, det har ju hängt med ända sedan 1960. Och tittar man på de här gamla avtalen så har ju de varit mindre förmånliga för de som har varit arbetare i privat sektor och de som har varit kommun- och landstingsanställda. Och vill man veta mer om de här gamla avtalen och hur de slår vid olika inkomster så har jag själv skrivit en rapport år 2005. Inte bara socialförsäkringar, kompletterande ersättningar vid inkomstbortfall. Och där visar jag hur mycket man fick i de gamla avtalen jämfört med de avtal som kom senare. Och med gamla och nya i den här från 2005 så är alltså på 90-talet jämfört med 2000-talet. Så, de här gamla avtalen var ju då lite mindre förmånliga för arbetare i privat sektor och kommun- och landstingsanställda. Men de här slår ungefär lika mot män och kvinnor. Så det har inte varit så att man har haft mycket sämre i typiskt kvinnodominerade sektorer och mycket bättre i typiskt manligt dominerande. Det som har varit är att tjänstemännen i privat sektor, de har haft bättre pensionsavtal under hela den här tiden som dagens pensionärer har tjänat in pension under. De här nya tjänstepensionerna, från början när de kom så hade man ju lagt sig på ungefär samma nivåer. 4,5% avgift under 7,5 inkomstbasbelopp och 30% över 7,5 inkomstbasbelopp. Och det här i sig finns det ju liksom ingenting som säger att det ska drabba olika grupper på olika sätt. Men det är ju färre kvinnor som har en lön över de här 7,5 inkomstbasbeloppen. Så deras avsättningar, deras totala avsättningar både från allmän pension tillsammans med tjänstepension blir ju lägre än vad det blir för männen. Däremot så har vi tidigare intjänande ålder i offentlig sektor. I KAP-KL så tjänar man ju in tjänstepension från och med första jobbet. Så börjar man arbeta som vårdbiträde redan vid 19 års ålder så börjar man tjäna in pension. SAF-LO-avtalet och ITP1, där har vi ju 25 års ålder. Så det här är ju då en fördel för låginkomsttagarkvinnorna att de börjar tjäna in pension vid en tidigare ålder än vad låginkomsttagarmännen gör.
Vi har också fått de här flexpensionerna, och de har ju funnits förr i industrin och gruvorna. Då kallades det för livsarbetstidsavtal. Så SAF, LO-kollektivet och många då tjänstemän inom gruvor och industrin, de har ju redan haft som en slags flexpension. Men nu har de här nylanserats, skulle jag kunna säga. Och är det så att man inte får flexpensioner i alla sektorer och branscher, så kan ju det här såklart bli ett problem om det inte införs i kvinnodominerade branscher. Och hittills så har kommuner och landsting inte infört dem. Man har gjort det i staten och man har gjort det i många branscher inom privat sektor. I kommun och landsting och stat så har man istället infört en full avgift vid deltidsarbete när man har små barn. Så att om man går ner på deltid under småbarnsåren, så betalar ändå arbetsgivaren in en full premie under livet. Då kommer vi in på framtidens pensioner. Kvinnors arbetsinkomster, de har ju närmat sig mäns, och de kommer att fortsätta att göra det, tror vi. Problemet är att de som är födda på 70- och 80-talet, kvinnorna där, de fortsätter att jobba deltid. Och de fortsätter att jobba i yrken och sektorer där man har lägre löner än vad männen gör. Och det här kommer ju då leda till att skillnaderna fortsätter även i framtiden. Vi har gjort beräkningar här. Vi har tagit alla som är födda mellan 1985 och 1990. Vi har predicerat deras framtida inkomster. Och det har vi gjort utifrån de inkomster de har idag och med hjälp av tidigare kohorters inkomster. För inkomsterna över livet, de ser ungefär i genomsnitt likadant ut för personer. De går upp, de når en topp ungefär vid 57 års ålder, och sen börjar de dala. Och så här har det gjort kohort efter kohort, både för män och kvinnor. Men själva nivån på den här inkomstprofilen, den ökar något för varje år eftersom realinkomsten ökar. Så med de här historiska inkomstprofilerna har vi då predicerat framtida inkomstprofiler för de här unga personerna. Och vi ser inte någon skäl till varför unga skulle bete sig annorlunda än vad alla tidigare generationer har gjort. De här personerna har då fått en inkomst över livet, och då har tjänat in till pensionen enligt de regler som gäller i allmänna pensionssystemet idag. Beroende på vilken sektor de har, så har de haft olika tjänstepensioner. Alla har haft det här nya med 4,5% under taket och 7,5% över taket. De som är stat, kommun och landsting, de har börjat tjäna in pensionen redan från första dagen de jobbar. Och de i privat sektor har börjat från 25 års ålder. Vi har sedan låtit de här personerna välja i premiepensionssystemet. Och då har vi använt de valfrekvenser som vi ser för dagens unga. Men sen har vi justerat dem, för att de allra flesta hamnar ju i soffan när man börjar sitt arbetsliv. Men över tid så väljer folk bort soffan. Och det här har vi då också då gjort i modellerna. Man får välja om premiepensionsportfölj 5 gånger under livet. Personerna får också välja hur de ska ha pengarna i tjänstepension. I de avtalen där man måste ha en traditionell försäkring. Delvis, då har vi sett till att personerna har en traditionell försäkring. Och annars så får de placera de här i de olika fonder som finns i de olika tjänstepensionsavtalen. Men fondmarknaden, börsen, kan ju gå på ett oändligt antal sätt under ett liv. Så vi har låtit de här personerna leva 300 liv. Och sen så har vi, där börsen har kunnat gå då på 300 olika sätt. Och sen har vi tagit ett genomsnitt. Vi försökte att de här personerna skulle få leva många fler liv. Men då kraschade SCBs servrar. Så vi fick inte köra fler än 300 liv. Så det är så vi har fått fram de här pensionerna. Och det är så också att privat pension, vi har inte tagit med något sånt. De får inte privatspara i pensioner eftersom man har tagit bort avdragsrätten i privata pensionerna. Ja. Ja. Ja, precis. Men vi lät alla göra det för enkelhets skull, istället för att någon skulle få gå i 3 år på något. Hörde ni frågan?
Ja, bra. I vissa av avtalen som är, så de börjar inte gälla förrän 88, men personerna här kan ju vara födda 85, men de har fått gå på det nya avtalet ändå. Vi har inte tagit med flexpensionerna, eftersom flexpensionerna, vi vet inte vart det kommer landa. De har börjat komma i olika sektorer och de rullas ut helt enkelt, de här avgifterna ökar. Så det är en liten nackdel med det här. Men det som vi ser det är att det här är då i pensioner i 2014 års penningvärde. Vi ser att pensionsnivåerna, de är ungefär lika stora som pensionsnivåerna är idag. Vi har räknat det som att man kommer gå i pension och ta ut sin pension vid 65 års ålder. Och det gör vi eftersom det här är genomsnittet när man tar ut pensionen. Det har ju inte ökat hittills under de här 14 åren som vi har haft det nya pensionssystemet. Vi har ju hela tiden haft en genomsnitt att folk tar ut pensionen ungefär vid 64 år och några månader. Däremot har spridningen ökat runt omkring. Men vi valde för enkelhetens skull att alla fick jobba fram till 65 år. Man behöver inte ha inkomst under hela livet, utan ens inkomstprofil ser ut lite som den gör för oss allihopa. Men vi kommer ungefär ha pensioner som ligger på samma nivå som idag. Premiepensionerna, den svarta, den kommer däremot vara en mycket större del av själva pensionen. Och tjänstepensionerna kommer vara en mindre del i framtiden än vad de är idag. Och det beror framförallt på att de äldre förmånsbestämda avtalen ger en bättre pension än de nya avgiftsbestämda. När vi låter de här personerna tjäna in och spara på börsen under livet. Vi ser också här att det är lite skillnader mellan män och kvinnor. Tittar vi istället så här, så tittar vi på hur stor kvinnors totala pension blir jämfört med mäns. Och de här som är födda 85 till 1990, de kommer ju gå i pension 2050-2055. Och så jämför vi dem med de som som är födda 1947. Och så jämför vi med de siffrorna när de var 67 år gamla. Då ser vi här på alla sektorer att... Här, som det är idag, så är skillnaden mellan män och kvinnor 27%. Kvinnor har alltså 27% lägre pensioner än vad män har. Och då har vi tagit bort den här privata pensionen och har bara med de delar vi har räknat med i framtiden. Den här delen kommer då minska, så att man har kommit ner på 19%. Gapet kommer vara 19% mellan män och kvinnor. Så den har alltså minskat från 28% till 19% på de här 40 åren. För det är 40 års skillnad mellan de födda 47 och de födda 85 till 90. Och om jämställdheten går i den takt som vi har idag, så kommer vi att få helt jämställda pensioner om 150 år. Så då kommer vi fram till den allra sista funderaren som jag skickar med. Vårt pensionssystem bygger ju på hela livets inkomster. Även i framtiden, tittar vi på de kohorter som går ut på arbetsmarknaden idag, följer de ett traditionellt kvinnligt mönster. De jobbar alltså i sektorer och i yrken med löner som är lägre än männens. Och de tar en större del av föräldraledigheten och de jobbar deltid i större utsträckning än männen. Så vi kommer då att se även de här skillnaderna i framtiden. Då är frågan, hur kan man då få jämställda pensioner? Ja, ligger då svaret i att man ska få kvinnor att jobba mer, att de ska jobba längre, att de ska jobba i andra yrken idag? Eller ska man skruva på pensionssystemet? Tack, Gabriella. Tack. Jag ska försöka få igång min mick här. Nu ska vi se här om den. Så, nu kom den igång. Jag måste bara fråga, vad överraskade dig mest när du gjorde det här? Att det ska ta 150 år eller att... Var det någonting annat i det här som du tittar på? Ja, det som jag inte visar för er nu, men som finns i rapporten, det är det som överraskade var hur liten
effekt som kapitalavkastningen kommer att ha både i premiepensionen och i tjänstepensionerna för den totala pensionen. Men det får ni läsa om i rapporten. Precis. Jag tänkte också, du antydde här när det gäller tjänstepensionerna lite att hur avtalen utvecklas så kan vi förvänta oss kanske större könsskillnader framöver. Nu tänker här att man har ju liksom en knuff mot mer deltid om man ska hårdra det i AKKL, kommunal- och landstingsavtalet. Och så har man börjat att avsätta mer till exempel i vissa sektorer som byggnads uppe tror jag i 6% istället för de här 4,5. Knuffar vi isär könen i avtalen på tjänstepensionsområdet nu? Ja, vi knuffar isär för de som har ett arbete och de som har relativt höga inkomster och de som har tjänstepensioner. Men i framtiden så kommer troligtvis att könsskillnaderna skulle varit ännu större om det inte var så att vi får in en massa utrikesfödda. Och de är framförallt män och det är en väldigt stor andel där som får de lägsta pensionerna. De får garantipension och de får äldreförsörjningsstöd. Så ja, svaret, de insiders, där ökar vi skillnaderna. Ja. Så mellan svenskfödda män och svenskfödda kvinnor kan vi se en stor skillnad. Bra, då får jag tacka dig så mycket så länge. Vi ska ha en paneldiskussion sen. Men vi ska först ha två kommentatorer och så efter det kommer jag släppa in frågor från publiken. Och våra kommentatorer här, det är Karin Lidman som är från Nordea Liv och Pension. Hon är chef för produkt och erbjudande. Och Martin Linder som är ordförande för Unionen och förbundsordförande Unionen och ordförande för PTK. Men jag tänkte, Martin, du får börja och ge dina kommentarer till... Ja, tack. Det här vi har hört av Gabriella idag. Det tackar jag för. Ja, precis som du sa, jag ska försöka ösa på det. Jag har 10 minuter och det är en del jag vill säga. Men det är ju alltid bra att veta varför står han och säger som han gör. Vad har han för utgångspunkter? Då är det precis viktigt att slå fast, tror jag, att jag är dels förbundsordförande för Unionen. Då drygt 500 000 privatanställda yrkesverksamma tjänstemän. Och jag är också ordförande för PTK, då, 26 fackförbund inom privat sektor, tjänstemannaförbund. Med totalt 850 000 medlemmar. Och min utgångspunkt när jag nu ska kommentera rapporten är ju att jag inte bara kommenterar det som har sagts i dragningen, utan jag har ju tagit del av rapporten, inklusive förord och också de liksom diskussionsavsnitt som finns i rapporten. Men också präglas jag väl att den här rapporten kommer ju också i ett sammanhang och en debatt som finns i övrigt. Utifrån det så tänker jag då ge mina kommentarer. Och då ska jag säga så här att det här är en rapport som... Ja, när jag tar del av den här så väcker den liksom en hel del oro och gör mig ganska bekymrad utifrån mina utgångspunkter. Jag blir ganska orolig och bekymrad över att det tydligen inte är en engångsföreteelse. Som när Socialdepartementets statssekreterare här på ett SNS-seminarium för ett tag sedan stod och sa att tjänstepensionen är en del av det allmänna socialförsäkringssystemet. Jag tycker liksom, läser man alla delar i rapporten så tycker jag det finns ett sånt resonemang där. Jag tycker det är viktigt att slå fast att inget kunde vara mer fel. Tjänstepensionsavtalen, i mitt fall ITP, är i mångt och mycket för oss kronjuvelen i våra kollektivavtal. Beroende på att de är så otroligt viktiga för vilken framtida pension våra medlemmar får. Så jag vill nog säga att det är liksom, vi har några kronjuveler, men ITP-avtalet är helt klart en av våra kronjuveler. Då är det viktigt att slå fast att tjänstepensionerna bygger på kollektivavtal, avtal mellan parterna, och är i grunden inget som politikerna kan förfoga över. Vill man förfoga över hur stor påverkan tjänstepensionerna får i hela systemet, så är det ju ett annat resonemang man måste föra, tror jag, liksom hur man då kan från politiskt håll påverka det man förfogar över. Tjänstepensionsavtalen bygger på att de anställda avstår löneutrymme. Det bygger på att arbetsgivarna avstår en del av sitt kostnadsutrymme som en del av förhandling. Och det blir då per definition det vi brukar kalla uppskjuten lön. Tror jag är viktigt att slå fast också. Jag tycker vi kan se att de tjänstepensionssystem vi har, nu pratar jag framförallt utifrån ITP och vad vi levererar där. Det skapar väldigt effektiva system som pressar avgifter och ger låga avgifter, vilket i sin tur innebär att vi får mycket pension för pengarna. Tror jag i grunden är något väldigt bra och viktigt. Jag tror det är viktigt att se att tjänstepensionerna tillför pengar till pensionerna och på det sättet avlastar det offentliga åtagandet, inte belastar det offentliga åtagandet, som jag tycker ibland det låter som.
Det är viktigt att slå fast, tycker jag, som sa så här, att tjänstepensionerna i sin konstruktion är könsneutrala. Men det är också viktigt att se att tjänstepensionerna bygger på principen livsinkomst och inkomstbortfallsprincipen. Och det leder ju till att vi, när vi tar fram tjänstepensionssystemen, så måste vi bygga system som kompenserar för de brister som finns i det offentliga systemet. Där det finns ju väldigt breda grupper på arbetsmarknaden som inte tjänar in pension i det offentliga systemet på sin lön. Och det är ju en av orsakerna till att vi måste konstruera systemet som vi gör, för att breda grupper på arbetsmarknaden ska få en tillräckligt bra pension. Ja, alltså utifrån min utgångspunkt så kan jag bli ganska bekymrad när jag hör i olika sammanhang då statliga företrädare att man vill liksom lägga över ansvaret på arbetsmarknadens parter för att komma till rätta med ett pensionssystem som inte levererar det man själv vill. Jag tror det är liksom viktigt att se vilka förutsättningar kommer vi ha att leverera mycket pensionspengar via tjänstepensionen om vi ska styras på andra sätt. Sen tänker jag bara nämna lite grann om det här med flexpension, för det är en ganska viktig bit när vi pratar framtiden. Och det tycker jag det finns när man läser rapporten som helhet. Det är bara så här att, alltså, rapportförfattaren kan inte ta ansvar för allt det jag säger nu, för jag pratar ju också om förord och annat. Men läser man det som helhet så tycker jag man kan ju få det liksom, man kan få intrycket att det här med att vi infört flexpension är något problem. Och sen tycker jag också det är lite problem att det är mitt sätt att se det, så beskrivs det som kallas flexpension på ett lite felaktigt sätt i rapporten. Det står bland annat att syftet med flexpension är att man ska gå tidigare i ålderspension. Syftet är precis tvärtom. Syftet i vårt perspektiv var att vi vet att bland våra medlemsgrupper, så för att man ska kunna jobba längre upp i åldrarna, så behöver man kunna få ett ökat inflytande över sin arbetstid och kanske gå ner lite i arbetstid för att kunna gå senare i pension. Så syftet är faktiskt precis tvärtom. Om vi över tid kommer leverera på det, det får ju framtiden utvisa, men syftet är precis tvärtom mot vad som står i rapporten. Det står också på ett ställe i rapporten, det är bara mer för att sakupplysning då, att det saknas flexpension i privat tjänstesektor, och det är fel. Ja, nej, men jag vill bara säga att publiken här har läst rapporten, och det är bara viktigt att slå fast att det, vi har fått in det även på privat tjänstesektor. Jag tror att det kan vara också intressant att se, är det en självklarhet, för flexpension innebär ju då att vi ökar avsättningarna egentligen till tjänstepension, enkelt uttryckt. Vi har satt en målsättning att vi vill öka avsättningarna genom att använda vårt löneutrymme för att öka avsättningarna med 2 procentenheter. Är det då en självklarhet att vi i frid, lugn och ro kommer överens med det med arbetsgivarna? Nej, det är det inte. Det föregicks av den största konfliktmobilisering i modern tid bland privatanställda tjänstemän, där 10-15 000 privatanställda tjänstemän stod på tröskeln att gå ut i strejk för att sätta tryck på att vi skulle få till de här avsättningarna. Så det är liksom viktigt att säga att man kan inte ta de här pengarna i tjänstepensionen för givet, utan det krävs ganska mycket insatser för det. Ja, jag tycker också det här, jag säger inte att man ska tolka det så, men jag är inte akademiker. Och när en praktisk kille från Hisingen möter den akademiska världen blir lite konflikt ibland. Men jag förstår ju att det teoretiskt skulle bli så att om färre omfattas av tjänstepensionsavtal så skulle man kunna få en effekt. Jag bara säger att jag tycker det. Jag tror inte vi ska riktigt ta det utgångspunkten, utan vi ska nog se till att så många som möjligt omfattas. Men jag vill samtidigt säga att, alltså, min största oro är ju att vi på sikt får för låga pensionsnivåer som helhet. Det är det som är det viktiga att diskutera. Hur ser vi till att vi får upp pensionsnivåerna för breda grupper på arbetsmarknaden för framtiden? Och min allra största oro och mitt allra största bekymmer är ju att vi har ett ojämställt arbetsliv som gör att kvinnor drabbas negativt både vad det gäller lön, karriär och arbetsmiljö. Och det är ju någonting som vi alla måste jobba med att adressera varje dag. Men jag tror det är jätteviktigt att se att vi måste använda rätt medicin för det som är det reella problemet. Om man tror att tjänstepensionssystemet, att börja gå in och göra korrigeringar där, är medicinen för att lindra åkomman, då tror jag man tror fel. Jag tror inte man träffar det reella problemet, och jag tror det skulle föra med sig ganska allvarliga biverkningar. Tack för det. Tack, Martin. Ja. Karin, då är det din kommentar. Varsågod, får vi hjälp med bilderna? Där. Tack. Hörs jag? Ja. Ja. Bra, jag tänkte börja med att tacka Gabriella och hennes team för en väldigt bra rapport. Även om jag kanske inte tycker att det var så jättemånga överraskningar, så var det en väldigt bra sammanställning
av ett omfattande material och ser verkligen fram emot det som kommer komma ut av det framåt med fortsatta analyser. Men det jag har tagit med mig från den är precis det som Gabriella sa, att intjänandet är det absolut viktigaste och det som har störst påverkan på skillnaden mellan män och kvinnors pensioner. En annan sak som Gabriella också nämnde då är ju att könsskillnader kommer att minska. Det är ju väldigt positivt, men samtidigt så kommer vi då om 35 år fortfarande bara få 81% av männens pensioner, vi kvinnor då. Och det tål ju, det är ju någonting man bör fundera lite mer på då. Och som Gabriella var inne på, det är ju så att pensionssystemet i sig är ju jämställt. Det finns ju ingen inga könsskillnader överhuvudtaget. Man skiljer inte på män och kvinnor på något sätt i de systemen vi har, oavsett om det är den allmänna pensionen eller tjänstepensionen. Men det man kan fundera på, som jag också tycker du var inne på, det är att om vi i det system vi har på något sätt förstärker de skillnader som finns på arbetsmarknaden eller i arbetslivet, så att vi gör skillnaderna ännu större trots att systemet i sig inte är ojämställt. Vi vet ju då, som vi redan har hört, att kvinnor arbetar mer deltid, kvinnor tar större ansvar för familj och barn genom att man tar ut fler föräldradagar och är hemma mer med sina barn. Vi har då, jag tänkte försöka tillföra lite av ett konsumentperspektiv på det här, och vi gör en undersökning varje år där vi frågar runt 2000 personer olika saker kring försäkring och pension. Vi tar hjälp av TNS Sifo för det här. Och en fråga vi ställde förra året var: har du gjort en prognos på minpension.se? Och jag tror att alla vi som jobbar med pensionsfrågor på olika sätt, oavsett om vi är försäkringsbolag, politiker, forskare, fackliga organisationer, vi vill ju gärna att människor ska bry sig mer om sin pension. Man ska tänka mer på sin pension. Man ska tycka att det är intressant och viktigt att engagera sig i det, ta ansvar, ta beslut och så vidare. Men det här är ju inte hela sanningen säkert, men det är ändå en indikation på att det är först ganska sent i livet som man faktiskt bryr sig om det här överhuvudtaget. Det är först när man börjar kanske närma sig 50-årsåldern som man börjar fundera på och tycker att det är viktigt. Och då mer än hälften i alla fall säger själva att de har gjort en prognos på minpension.se. Sen kan det ju vara så att min pension själva har högre siffror här. Här handlar det om man faktiskt uppfattar att man har gjort det. Det kan ju vara människor som har gjort en prognos fast det är någon annan som har gjort den åt mig eller så, som gör att man inte får mer i den här frågan då. Men om intresset kommer sent, då kan man fundera på, kommer det för sent? Och också nu i den modell som vi har idag ett premiebestämt system, så är det ju svårt att åtgärda misstag man har gjort tidigare i livet om man kommer på det då när man är runt 50. I det tidigare systemet så hade man större möjligheter att göra någonting åt det. Och sen ställer vi ett par frågor till då. Bland annat om man förstår hur systemet fungerar och om man litar på sin egen förmåga att ta beslut. Och då visar det sig att det inte bara är så att man är ointresserad, man förstår inte heller systemet och man litar inte på sin egen förmåga. Och det kan man ju säga, det är ju inte bara ett kvinnligt problem, utan tittar man på de här siffrorna då, så ser man att det är även en stor andel av männen som inte anser sig förstå systemet och inte heller litar på sin egen förmåga. Däremot är skillnaderna ganska stora. Och tittar man på den här undersökningen då, så säger hälften av kvinnorna att nej, men jag förstår inte hur det här systemet fungerar. Och en dryg tredjedel säger att jag litar inte på min förmåga att ta beslut. Och det kombinationen då av att kvinnor tjänar mindre, har mindre intjäning i sin pension, har sämre kunskap om systemet, i alla fall anser det själva, och har en sämre förmåga att ta beslut. Det kan man fundera på vad det får för konsekvenser. Och vad vi gör då när vi har ett system som kräver att man tänker på det här i tidig ålder, tar aktiva beslut, tar ett eget ansvar, men man anser sig inte ha förmåga till det, så kanske det är någonting vi behöver fundera på mer. Det vi också har ställt frågan är vad man ser på vilka möjligheter man har att faktiskt göra någonting åt det här. Och där är det ju
en fråga där både män och kvinnor faktiskt säger exakt samma sak. Det jag kan göra, säger 30%, jag kan öka mitt privata sparande. Där finns det inga könsskillnader. Utan där ser man ungefär att man har ungefär samma möjligheter att göra det. Det som är intressant här då, när man tittar på om man kan tänka sig att arbeta mer, gå upp i tid, jobba extra och så vidare. Då är det faktiskt en större andel män som säger att de har möjlighet att göra det än kvinnor. Trots att vi vet att det är betydligt fler kvinnor som jobbar deltid än män. Men ändå männen som tror att de kan jobba mer. Och då måste man ju också se till verkligheten vi lever i nuet. Och handlar det om att ska jag överleva idag? Eller ska jag få en bra pension om ett antal år? Så tror jag att de allra flesta väljer att leva idag. Och vi kan ju tycka att man ska jobba som kvinna, jobba mindre deltid. Man kanske ska dela på deltiden mer i ett förhållande. Så att männen tar en större andel av deltidsarbetet om det är det som krävs. Men frågan är om det är realistiskt. Vi har ju ändå en verklighet att förhålla oss till. Och slutligen då, för att öka kvinnors intjäning så vet vi ju det. Det har vi ju pratat om här tidigare, att arbetsmarknaden och familjelivet måste bli mer jämställt. Det kommer att bli, det kommer att ta 150 år. Det är ganska lång tid. Och frågan är, hur länge ska vi vänta? Ska vi vänta 150 år eller ska vi göra någonting under tiden? Det finns säkert flera saker man kan göra. Nu finns inte privatsparande med i de här prognoserna som är gjorda av den anledningen att avdragsrätten togs bort då. Och man har ju inte ersatt den med något nytt. Kanske man behöver göra, titta på vad kan vi göra för att skapa incitament för sparande. Sen finns det ju också, som vi varit inne på, det finns ju verktyg i systemet för att minska skillnaderna på grund av att man är föräldraledig, barnår och så vidare. Men man kanske behöver göra mer där, för vi lever ju ändå i en verklighet. Då ska vi vänta 150 år eller ska vi göra någonting nu? Och sen då, om vi vill att människor ska ta ett större eget ansvar för sin pension, så kanske vi också behöver ge dem större makt att faktiskt hantera sin pension. Och där kan väl vara en fråga till dig, Martin. Ska det finnas en större flexibilitet i tjänstepensionen att faktiskt kunna fördela den i hushållet så att den inte är personlig och företagsägd tills jag går i pension? Tack! Tack, Karin. Tack. Så, nu ska vi se här. Och Gabriella också. Ja. Först och främst, Gabriella, så måste ju du kommentera kommentatorerna, tänkte jag. Ja, fick en kommentar här om att flexpensionen i tjänstesektorn inte är med. Och det kunde den ju såklart inte vara eftersom rapporten skrevs före det att man slöt avtalet. Så det hade varit fantastiskt om jag hade lyckats förutspå det här. Ja. Därför är den inte med. Men sen så tänker jag också att flexpensioner, de har ju funnits länge, de här livsarbetstidspensionerna. De har ju inte lett till att folk har arbetat längre utan att folk har kunnat gå tidigare i pension. De studier som har gjorts på deltidspensionssystem, tittar vi på det gamla deltidspensionssystemet som vi hade i allmän pension, ledde ju till att högutbildade inrikes födda män kunde gå tidigare i pension medan kvinnorna istället gick tidigare med hjälp av förtidspensionssystemet, alltså sjukpensioner. Så att de här deltidslösningarna och flexlösningarna som vi haft tidigare, de har ju inte lett till att fler arbetar längre. Sen så kan man ju också tänka sig att om man en arbetsgivare måste ju också godkänna att en äldre går ner i arbetstid och det är inte direkt alla arbetsgivare som kommer gilla att äldre går ner i arbetstid. De vill ju hellre kanske bli av med de äldre. Mm. Vill du kommentera? Ja, det gör jag gärna. Sen får ju nästan du styra. Ja, jag står. Det gör jag nu. Jag kan prata hälso- och flexpension ända fram till imorgon efter. Ja, men nu får du bara kort replik. Ja. Nej, men då tänker jag, alltså, det är viktigt att se, tror jag, att det vi nu gör med det vi kallar flexpension är att vi i de centrala branschavtalen dels se till att vi ökar avsättningarna till pensionen. Det behövs ju egentligen av två skäl. Dels utifrån att vi behöver öka på något sätt avsättningen utifrån att livslängdsantagandena blir längre. Vi behöver få in mer pengar i systemet. Men framförallt har vi också reglerat i de centrala kollektivavtalen att man får en ganska stark rätt som individ att gå ner i arbetstid när man närmar sig pensionen. Inte en ovillkorad, men en ganska stark rättighet att kunna gå ner i arbetstid. Och vi har drivit det från Union utifrån att vi vet utifrån mängder av undersökningar våra medlemmar där vi då ser behovet att kunna jobba längre
längre för att stärka sin pension. När vi frågar våra medlemmar vad behövs för att du ska kunna jobba längre. Ökat inflytande över min arbetstid. Möjlighet att gå ner i arbetstiden och närma pensionen. Det skulle kunna göra att jag kan jobba längre. Mm. Sen kan ju inte vi på förhand heller bevisa utfallet. Men det är vår bakgrund, syfte och intention med det. Mm. Det här som du har räknat på, Gabriella, det är ju om man har samma, fortsätter med samma attityder som man har gjort hittills. Mm. Attityder kan man ju påverka på olika sätt med olika knuffar. Vad ser du framför dig som de viktigaste knuffarna för att knuffa fram det här till en kortare period än de 150 åren? Ja, då måste man ju få kvinnor att inte arbeta deltid såklart när barnen är små, och man måste få kvinnor att välja andra yrken än vad de traditionellt har gjort. Och hur gör man det? Har du någon... Ska vi ta bort rätten till deltid? Ja, det är ju en av mina stående. Tar man bort rätten till deltid så går det ju inte för kvinnor att jobba deltid helt enkelt. Så att det är ju liksom ett enkelt sätt. Sen förstår jag också att folk måste få sina liv att gå ihop. Det är ju därför en ofta arbetar deltid. Men här är det ju ett problem eftersom männen inte tar sin del av deltidsarbetet. Mm. Många kvinnor säger ju också att de vill jobba deltid för att få livspusslet att gå ihop. Då är det ett problem om man har ett sånt pensionssystem som vi har idag. Mm. Karin, ser du några knuffar där? Jag vet att när det gäller pensionssparande så var ju kvinnor bättre på det privata pensionssparandet, även om männen hade större belopp. Mm. Du nämnde här att det behövs någonting för att knuffa den delen framåt. Ja, och det såg man ju också i rapporten att en större andel av pensionen för kvinnor kom från privata pensionssparandet. Mm. Och nej, men absolut. Man får ju incitament för att konsumera och låna pengar. Så att inte ha något incitament för att spara pengar är ju olyckligt. Mm. Vi ser ju dock att trots att det inte finns något incitament, så i de produkter vi har som är tydligt med pensionsincitament så är det fler kvinnor än män som sparar i den typen av produkter. Mm. Så att det finns ju fortfarande ett intresse, men det skulle säkert kunna öka om det också fanns ett incitament. Mm. Du skickade en boll till Martin här om tjänstepensionen. Dela den mellan makar. Jag gissar att du har andra åsikter. Alltså jag tycker det är lite lurigt för mig att liksom, det kan uppfattas som att jag på något sätt står och ger luften vad vi så att säga, ska tycka och driva i avtalsförhandlingar och regleringar med våra motparter. Men då tänker jag att jag tror att det är väldigt ett viktigt budskap för mig att man, tjänstepensionen ger väldigt mycket pengar in i pensionssystemet. Sen har vi ett grundläggande problem att kvinnor och män tjänar in sina inkomster på ett ojämställt sätt. Men de här pengarna som tjänstepensionen kommer in ger i pensionssystemet, de är väldigt värdefulla. Mm. Men de kommer inte av en självklarhet. Jag är inte talesperson för arbetsgivarna, utan det finns andra här i rummet som kan vara det i så fall. Men jag vet att arbetsgivarna, deras incitament att liksom via avtal med oss bidra till tjänstepensionsinbetalningar. Ett viktigt instrument för dem är liksom att se till att de anställda man har i sitt företag som man betalar lön för bidrar man också till att stärka deras pension. Så jag tror det är väldigt viktigt att man balanserar det. Sen rent generellt, jag vill liksom inte bli citerad på att det är liksom någonting jag binder upp med, men generellt sett så tror jag att det är väl jättebra om vi kan hitta olika sätt så att man kan liksom hantera sitt samlade liksom pensionskapital individer emellan och flytta pensionsrätter och annat. Principiellt tycker jag inte det är ett problem, utan att jag vill binda mig i detaljer. Mm. Gabriella? Ja, jag tycker att det är ett problem för att alla människor är inte gifta hela livet, och många är aldrig gifta eller kan skaffa barn själva och sånt där. Och då blir det ju det blir ju också en sak som tudelar. Den traditionella familjen där båda håller ihop, där kan man föra över pensionsrätter. Men så blir det ju inte för alla andra typer av familjer som vi faktiskt har idag. Mm. Är det att gå upp mot det katolska familjebegreppet kontra det protestantiska individet? Ja. Ja. Det är det jag menar. Jag tänkte, ni gjorde inom PTK en väldigt spännande rapport i somras, Tilltro eller misstro, där man intervjuade kvinnor om pensioner. Och en sak som jag fastnade för där var ju att en tredjedel av de intervjuade kvinnorna tyckte att oavlönat hemarbete skulle ge pensionsrätt. Det visar ju kanske på väldigt bristande kunskaper också kring pensionssystemet. Att det arbete ger pension. Har du någon kommentar till den? Nej, men jag håller med om att det var väldigt mycket spännande saker som kom fram i den här rapporten. Mm.
Och jag skulle säga att det som kom fram ganska tydligt var att kvinnor i den här rapporten uttryckte med liksom stor tydlighet och stor emfas att man verkligen ogillade när man uppifrån liksom fick ett pekfinger på sig när man sa att du gör fel. Mm. Man gillade inte att bli skuldbelagd, man gillade inte att bli stigmatiserad, för man tyckte jag gör rätt utifrån de prioriteringar jag finns i min livssituation nu. Mm. Så det var liksom väldigt tydligt, tycker jag. Liksom ett, var en tydlighet i det därifrån. Man sa också i den rapporten, den får vi nu alla läsa, den finns tillgänglig på PTKs hemsida, också liksom att man nog ändå var ganska medveten om vilka konsekvenser det får. Men man tycker därmed inte det är okej. Och därmed kom det här slutresonemanget. Alltså utifrån den situation vi nu befinner oss i, går det att hitta något sätt så att de helt rimliga val jag måste göra i min vardag som jag inte vill bli skuldbelagd för att jag gör, kan man på något sätt hitta ett sätt så att det inte drabbar mig på det sättet pensionsmässigt som det gör? Mm. Så man vill både ha kakan och äta den? Just det. Säger Karin, har du någon kommentar? Nej, men, och det är ju inte så konstigt att man både vill ha kakan och äta den. Och jag tycker just det här att när man då lever i det här vardagspusslet med småbarn kanske och i 30-årsåldern, att då utöver allting annat man ska tänka på och hantera också ska fundera över sin pension och vilka konsekvenser det gör nu få på den. Det är ganska stora krav att ställa på många människor. Men nu är jag lite vass kanske, men är det för lätt att ta på sig offerkoftan också som kvinna idag? Vet inte om man... Tonen är, det är alltid synd om kvinnorna. Jag vet inte om det är synd om kvinnorna, men man gör ju sitt val och konsekvensen blir att man får lägre pension. Mm. Mm. Ja, för du sa att förut så sa du att kvinnor drabbas av att de har låga löner och sånt där. Nej, kvinnor har gjort ett val. De kunde ha valt annorlunda redan från början. De hade inte behövt göra det här valet. Så ja. Använder vi ord som gör att vi... ordet drabbas. Men där tror jag också att, och lite det att man inte kanske litar på sin egen förmåga att ta beslut i pensionsfrågor, det gör att man som kvinna kanske är mer benägen att välja icke-valet. Det vill säga, gör inte valet för jag vet inte vad jag ska välja, och då blir det som det blir. Mm. Och det är ju också ett val såklart. Men det kanske inte alltid är lätt att göra det valet. Vi tittar på det här med icke-väljare och placera och liknande. Den här lilla är den inte, men den nya rapporten kring premiepensionerna och riskbenägenheten. För det talar man ju också ofta om, att kvinnor är mer eller mindre riskbenägna. Nu säger du att avkastning spelar inte så stor roll. Nej. Placeringen. Berätta lite kort om. Ja, det ligger en rapport här ute om skillnaden i mäns och kvinnors premiepensioner. Jag tror att vi släppte den för ungefär 2 veckor sedan. Och den stora skillnaden då mellan män och kvinnor, den kommer ju inte från kapitalplaceringarna utan från arbetslivet, helt enkelt, intjänandet. Utan av de här skillnaderna så 4% kan vi härleda till att män och kvinnor placerar sina pengar på olika sätt. Tittar vi på de som redan har blivit pensionärer och följer dem, hur utvecklas deras premiepension under livet som pensionär? För här kan man ju ha valt att ha kvar pengarna i traditionell försäkring, eller man kan välja att ha pengarna i fondförsäkring. Har man dem i fondförsäkring kan man göra nya val under tiden. Lika stor andel män som kvinnor väljer traditionell försäkring som fondförsäkring. Men män väljer högre risk i sina fondförsäkringar. Och sen 2003 så har de här högriskportföljerna gått bättre. Så under tiden som pensionär har gapet mellan män och kvinnor ökat. För att män har valt fondförsäkring med högre risk i större utsträckning än kvinnor. Mm. Har du erfarenhet? Nej, jag skulle vilja säga att det är ju väldigt positivt att avkastningen inte bidrar till könsskillnader. Däremot är avkastningen väldigt viktig för pensionen. Så att det är en viktig fråga för vilken pension man får. Man kanske inte då en genusfråga, vilket är positivt. Mm. Men vi ser ju också att det finns skillnader i hur aktiv man väljer att vara. Och det är fler kvinnor som gör ett icke-val att ligga kvar i den lösning man hamnar i från början än män som i större utsträckning väljer att ta ett aktivt val. Mm. Martin? Nej, jag vill bara säga att där är det för oss väldigt viktigt att vi så här bygger så bra icke-valslösningar som möjligt. Det är liksom en av de saker vi kan göra för att motverka. Se till att det finns så riktigt bra icke-valslösningar som möjligt. Det vi förfogar är ju över tjänstepensionssystemet, att det finns riktigt bra icke-valslösningar med låga avgifter. Det bidrar ju åtminstone till högre pensioner. När jag är ute och träffar kvinnor, ofta i de lägre
inkomstskikten så är det många som är väldigt irriterade på att det då ofta är 4,5 och sen är det skutt upp till 30. Först, du förklarar ju det här att det är ju för att kompensera där allmänna pensionssystemet tar slut så att säga. Det är ju helt förklarligt, men och vi såg här sen de högavlönade kvinnorna att skillnaderna, det händer inte så mycket. Alf Åhlén, ekonomijournalist, har ju tagit ett exempel som jag tycker är bra. Kvinnan med 45 000 i månadslön går ner 25%. Ja, hon förlorar 19% bara av sin disponibla inkomst. Det låter inte så mycket, men hon förlorar 65% av tjänstepensionsinbetalningen. Är det här alltså svårt? Och kan man göra någonting här för att öka förståelsen? För här har vi kanske en anledning till att det händer inte så mycket för de högavlönade kvinnorna. Alltså gapet minskar inte. Gabriella? Ja, Pensionsmyndigheten, de har börjat nu. De har en, Monica heter hon, deras ansikte utåt. Hon skriver väldigt bra bloggar om pensioner där hon påpekar vad som händer när man går ner i deltid, både i allmän pension och tjänstepension. Mm. Så det är väldigt utmärkt att även Pensionsmyndigheten, även om de inte ansvarar för tjänstepensionerna, som det påpekat, det är egentligen inte statens grej, de ska hålla sig borta, men de har ändå i sitt uppdrag att informera om tjänstepensionerna. Mm. Förr så har kundtjänst på Pensionsmyndigheten, jag säger inte att det är så nu, de har gjort det förr, då har de sagt till kvinnor att det inte är så farligt att gå ner på deltid under några år för pensionen. Borde ni berätta mer om hur farligt det kan vara? Särskilt i de här gränstrakterna. Nej, men jag tror en av våra, alltså en av våra allra största uppgifter generellt är ju att bidra till att skapa kunskap, skapa medvetenhet och också berätta hur det ser ut och vad det kan få för konsekvenser. Det är ju en av våra viktigaste uppgifter. Men jag tänker på det du pratar om taket där. Det är klart att om man utan möjlighet att få förklara varför, så är det klart att det kan se initialt märkligt ut. Liksom, aha, får de över taket så mycket mer? Så där. Det är klart det. Men det finns ju en bakgrund till det som jag tror ganska ofta går att förklara. Men det är ju viktigt, tror jag, vilken utgångspunkt man har. Jag kan liksom bli lite irriterad och förbannad över att liksom det vinklas som att problemet är hur vi har utformat tjänstepensionssystemet. Problemet är ju, och jag tror faktiskt långsiktigt man ska vara bekymrad över det, problemet är ju kanske i grunden i det här sammanhanget att det offentliga systemet inte bidrar med tillräckligt mycket pension för breda grupper på arbetsmarknaden. Hur ska vi långsiktigt få ett legitimitet för det offentliga systemet? Mm. Vi ska ta och släppa in här från publiken. Jag ser Ole sätter av på Pensionsmyndigheten, vinkar här först och får en mikrofon. Sen får vi se vad har det där. Tack. Jag skulle vilja invända mot att det, så att säga, inte, att det finns en bra förklaring till det här med 30 respektive 4,5. Den förklaringen, som jag har förstått, det handlar ju om att man har gått från ett förmånsbestämt system till ett avgiftsbestämt system, och så vill man ha ungefär samma resultat. Och det är en väldigt märklig bakgrund. Egentligen så, alltså de totala avsättningarna, allmän pension och tjänstepension under taket är cirka 22%. Medan de är 30% över taket. Det är en väldigt, väldigt märklig ordning. Och Sverige sticker ut internationellt på ett märkligt sätt. Där vi har högre pensioner i procent av slutlön för höginkomsttagare som har haft höga löner hela livet. Det finns inget annat land i OECD-kretsen som har det på det sättet. Och det beror ju på att avsättningen är så hög ovanför taket jämfört med den under taket. Och det finns ingen anledning till det här. Om man vill så skulle man kunna höja lite under taket och sänka över taket. Det skulle vara den största jämställdhetsåtgärden inom pensionsområdet som man kan tänka sig. Och den skulle då på nationell nivå vara kostnadsneutral, men på sektors- och företagsnivå har väldigt olika effekter. Så det är en jättesvår förändring. Men att intellektuellt försvara det här tycker jag är mycket svårt. Mm. Nu ska vi se här. Ska vi vill Svenskt Näringsliv kommentera detta? Eller ska vi bara Martin, som också har förhandlat, ta? Eller ska vi släppa den här frågan här? Då har vi fått lite olika syn på de nivåerna. Jag behöver en mikrofon allra längst bort här. Nej, vi bandar förstås, så att vi behöver micken av den anledningen. Och du får gärna presentera det också. Ska vi se.
Jag jobbar på tidningen Kommunalarbetaren och heter Katarina Berglund. Jag tänkte höra det här, ni pratar om offerkoftor och att man kan... Man ska göra andra val. Alla, om alla valde bort att arbeta inom vården till exempel, så skulle det fungera inte. Det förstår alla. Och man ska jobba heltid. Men jag vet att LO kom med en rapport för något, ett par år sedan som visade att om man börjar jobba när man är 20 år och jobbar heltid hela livet fram till pension vid 65, så får man ändå bara 58% av sin slutlön i pension. Och jag vet att någon annan rapport visade att kvinnor som jobbar inom vården, man kan få 400 kronor mer i månaden än en person som inte har jobbat överhuvudtaget. Jag skulle vilja höra lite grann hur ni ser på det här att överhuvudtaget överleva på den pension som man får. För nu pratar ni ganska mycket om kanske ja, mer tjänstemän och akademiker. Jag skulle jättegärna vilja höra svar från alla er tre om det. Ja. Jo, det stora problemet är ju att 50% av alla som går i pension idag, av alla kvinnor, har garantipension. Och garantipensionen ligger ju 8-9 000 kronor beroende på om man är gift eller inte. Och sen så de flesta har också en inkomstpension. Men har man någon form av garantipension så kommer man automatiskt att bli klassad enligt OECDs och EUs mått som fattigpensionär. För då har man en inkomst, en disponibel inkomst som är lägre än 60% av medianinkomsten. Så det är klart att det är ett stort problem att vi har ett pensionssystem som ger så pass låga löner så att man automatiskt blir fattigpensionär, eller hälften av kvinnorna blir det. Är det inklusive eller exklusive bostadstillägget? Det är exklusive, eller inklusive allt. Det är disponibel inkomst, så blir det så. Så det är ju klart att det är ett problem. Men pensionssystemet är ju inte riggat för att vi ska gå i pension vid 65. Det är ju riggat för att vi ska gå i pension när vi blir äldre. Ja, Danmark räknar väl, vad är det, 19 år och en månad ska man vara pensionär. Mm. Enligt det som de jobbar om. Så att det blir en flytande inträdesålder för att ha en fix kvarvarande livslängd till exempel. Och läser man LOs senaste lönerapport, då får man ju skräcksiffrorna om hur låga inkomsterna är i vårdsektorn. Så där är ju självklart ett problem. Vi behöver betala mer till de landstingsanställda kvinnorna. Men problemet är att betalningsviljan måste komma någonstans ifrån. Mm. Martin? Ja, alltså hur ska jag svara? För jag vill inte liksom gå in och liksom för mycket lägga mig i vilka, alltså hur man formar liksom olika pensionslösningar på andra sektorer än de jag förfogar. Men om vi tar det allmänna, tycker du att man får för lite belöning för jobb i förhållande till den som inte har jobbat? Jag är genuint orolig generellt sett när vi tittar framåt att vi måste fundera på hur vi får upp tillräckligt bra pensionsnivåer generellt för breda grupper på arbetsmarknaden. Vi måste ta hänsyn till, eller ta hänsyn, vi måste också hantera det vi pratar om mycket här kring hur vi ska se till att vi inte får för ojämställda och ojämplika utfall i pensionssystemet. Så jag tror det handlar ju vi måste liksom på bredden diskutera detta, fundera på detta, komma fram till reella åtgärder. Och grunden så, alltså i grunden så handlar det ju om att vi har en ojämställd arbetsmarknad på så många olika sätt. Och det måste vi på väldigt många olika sätt göra allt vi kan för att adressera. Och jag tror att det här är ju delvis ett uttryck för det också. Att kvinnodominerade sektorer har lägre löner generellt sett jämfört med andra sektorer. Och kanske inte heller haft förmåga att på samma sätt som andra grupper kunna liksom driva krav på tjänstepensionskompletteringar och annat. Karin? Jag vet inte om jag har något bra svar egentligen. Tillägg där, det är inte bara arbetsmarknaden som är ojämställd, det är ju samhället i stort som är ojämställt. Och det håller med dig om där, att de val som erbjuds att jobba heltid istället för deltid eller välja ett helt annat yrke. Nej, jag jobbar inte inom vården, jag ska bli en industriarbetare istället. Det är inte realistiska val kanske, så att vi behöver ju se det på ett annat sätt. Och det är ju många konsekvenser. Men när väljer ingen vårdyrket så har vi ett visst problem. Väljer ingen att jobba deltid kanske vi får en ännu sämre utveckling vad gäller psykisk ohälsa bland barn och ungdomar och så vidare. Så att det är jättestora frågor och inga enkla svar. Så att jag har tyvärr inte det. Vi har en fråga här borta. Ja. Edvard Palmer, jag från Uppsala universitet. Har den lite närmare bara. Edvard Palmer från Uppsala universitet och jag har jobbat med pensionsfrågor framförallt internationellt de senaste 20 åren. Och jag måste säga att jag vill verkligen tacka för en väldigt fin produkt.
därför att det är mycket redigt och man kan förstå mycket av din presentation. Och även dina slutsatser som jag vill gärna betona först, även om det har kommit upp ett antal gånger. Att det är inte fel på pensionssystemet i sig. Det är inte pensionssystemet som är fel. Vad som är problemet och varför vissa personer får mycket lägre pensioner. Det har att göra med vilket, alltså val av yrke och framförallt sektorer. Och så har vi hört att om man jobbar inom vårdbranschen så får man en väldigt låg lön. Och det återspeglas av en väldigt låg pension. Så är det pensionssystemet det är fel för eller är det också kanske löner inom vårdsektorn så att det är fel på? Och ska pensionssystemet rätta till det i slutet? Vill vi argumentera för det? Det är en fråga. Mm. Alltså personligen tror jag inte på det. Jag tror att det är bättre att man får en högre lön och på grund av det en högre pension. Den andra orsaken sa Gabriella och det fanns på presentationen är beteende. Och det är klart om det är på det sättet att män och kvinnor fortfarande har samma ojämna fördelning av hemarbete så återspeglas det också av pensionen. Och varför är det på det sättet och varför har det varit på det sättet de senaste 20 åren under pensionssystemets existens? Är det pensionssystemets fel att det sker? Mm. Ja, det är en fråga. Någon får gärna svara på det. Är det så att det där ska vara varaktigt så kan man dela på, få rätten att dela på pension om man vill. Då har man i alla fall ett alternativ att dela på intjänade pensionsrättigheter och senast vid pensioneringen på en pension, en så kallad joint pension som tillsammans med den som man bor med slår ihop pengarna. Det är också en fråga, varför inte det då? Om man nu ska hålla kvar de beteendemönstren som finns. Nu ska vi se här, kommentarer. Har du någonting att tillägga där? Jag tycker själv inte att man ska behålla de mönster som man har. Jag tycker själv att det är fruktansvärt tråkigt att diska och vara hemma med barn. Så att jag tycker att man kan förändra de här mönstren snarare. Mm. Sen om man tänker sig att man skulle höja den lägsta garantipensionen då, så att man får högre inkomster. En sak som diskuteras är ju att då skulle det tappa drivkrafterna för människor att arbeta i högre åldrar för att man ändå kommer få en ganska hög pension. Jag tror inte på den tesen själv för att de flesta människor har ju uppenbarligen inte förstått incitamenten i pensionssystemet eftersom de inte arbetar längre. Mm. Nu ska vi se här. Anna Hedborg här också. Vi tar det som sista fråga, för vi har ju lovat sluta för en minut sen egentligen. Men varsågod, där kommer mikrofonen. Anna Hedborg, som sagt, för detta utredare på området. Vi har ju ett instrument som vi inte alls har rört vid, och det är föräldraförsäkringen. Alltså, det är ju då det händer. Och det är ju inte riktigt klokt att så många, dock inte alla, det vill säga det finns ett manligt mönster som handlar om att man tar ansvar för barn och då blir hela livet väldigt mycket mer likställt därefter också. Och det vore ju den enklaste insatsen, snabbaste verkande också. Att man faktiskt delade på föräldraförsäkringen. Det är en av de riktigt kraftfulla saker man skulle kunna göra för pensionssystemets, inte slutliga förbättring, det finns säkert mer att göra. Men den snabbaste ordningen för att ändå någotsånär rätta till jämställdheten genom att få män att ta sitt pappansvar. Korta kommentarer här. Ja, Gabriella. Jag håller helt med. Jag tycker man ska dela föräldraförsäkringen i två delar där både mannen och kvinnan eller mamman och mamman eller pappan och pappan har lika många dagar. Sen tror jag även att man ska kombinera det med deltidsarbetet efteråt. Man skulle kunna göra så att båda föräldrarna har rätt att arbeta deltid i max 2 år i samband med att barnen är små. Då kan man välja. Vill båda två jobba deltid? Annars så brinner till exempel mannens deltidsarbete inne. Martin? Nej, men om vi konstaterar, som vi nu har gjort ganska mycket här, att
grunden till att vi får de utfall vi får i pensionssystemet bygger på hur arbetsinkomsten ser ut i arbetslivet. Så är det bara att konstatera att vi har ett ojämställt arbetsliv. Den största ojämställdheten uppstår och består när barnen kommer in i bilden. Så vi måste jobba för hur vi får ett jämnare uttag. Och vi måste också se till att, för frågan är hur snabbt en sån förändring kan ske. Och jag tycker också det är väldigt viktigt att se till att om nu kvinnor som grupp just nu i alla fall, förhoppningsvis får en förändring på det, ta sitt liksom mänskliga, liksom, det tillhör ju livet att det kommer in barn i bilden. Att man då ska livsvarigt drabbas lön karriärmässigt, det där måste vi komma åt i arbetslivet. Och det skulle få en bra effekt på pensionssystemet. Något ytterligare, Karin? Nej, inte mer än att det inte bara är ett ansvar för kvinnorna, det är ett ansvar för oss alla. Ja. Ska det vara slutorden så tackar jag att vi tackar panelen med en applåd. Stefan, några slutord. Tack så mycket. Ja, innan jag avslutar tacka från SNS sida så vill jag bara nämna att på onsdag i nästa vecka, den 6 december, kommer vi ha ett seminarium om prissättningen på bostadsmarknaden. Ett ganska aktuellt ämne här. Så hur hänger utgångspriser och slutpriser ihop till exempel och varför uppstår skenande budgivningar? Titta gärna på vår webbplats för information om det. Och avslutningsvis då vill jag från SNS sida tacka Gabriella Sjögren Lindqvist, Martin Linder och Karin Lidman för intressant genomgång av läget nu och i framtiden. Så tack för alla synpunkter som har kommit fram där. Och tack också från synpunkter och frågor till er från publiken här. Så tack så mycket. Tack. Välkomna tillbaka.